We have found Sweden. Jag var att du sa du knäsvotter för nu är jag igång igen. Har du lagt upp en video? Va? Har du lagt upp en, eller vloggar du? Ja. Ja, regn idag i Düsseldorf och tydligt så är kameran ändå överhettad. Det är spännande. Fortsättning följer. Det är inte industri som gör en sån deprimerad. Va? Nej, det är nog hipsters liksom. Tycker jag. Vad sa du? Hipsters tycker jag, men jag vet fan vad du menar. Jag vet inte. Det var så förfallet ut i Berlin. Jag ser också förfallet ut här precis på nya. Lugn. Ja, men jag bara glider. Men det är så det är en sån här V-loggar-mentalitet. Ja. Ifall det som inte syns på linsen, på kameralinsen, det, inte, det finns inte riktigt. Ja, okej. Okay. Nej, vad gör du? Du syns såhär, hey, what's up guys, it's scared. Hey, jag är en gammal meme här. Eller, det finns ju ifall det fortfarande påverkar lite av det. Ja. Men... Men då kan vi gå upp höger här så fanns det på ställen. I Lukas lilla värld tror jag så här att det är ju... Det han ser i linsen, det finns ju liksom på riktigt. Och så resten är bara... Okay. Det han tror finns är som det är liksom. Okej. Okay. Det är inte filmer får jag ju liksom... Får inga views för det liksom, fattar du? Så, alltså, så han har haft sex med en jävla massa tjejer, han har bara aldrig sett dem. Var du på väg? Nej, fel. Typ såhär till Rewe. I shoppingcenter. Det här är... Antonio. Vänta. Vi måste ta oss in i shoppingcentret. In här, ja. Ja. Tror det? Vi kan ju... Nej, det här är ju... Jo, kanske. Möjligtvis. Jo. Ja, jo. We made it. Han är ju... Det roliga så jag har ingen aning om han är på väg. Nej, men alltså, han går till sin hitare. Pianos. Jo, piano. Antonio har gått för att äta mat. Vad piano är inte ett ganska genialt koncept egentligen. Du slipper interagera med någon. Inte det finns hos. Vad piano gjorde du först? Okej. Okay. Fan, du öbel. Vilken rang. Very nice. Kan du göra någonting coolt här? Kan du mixa till någonting? Kolla in där. Så. Boom. Look. Sick boy. Fucking nästa svenska DJ-par. Så du slår på varandra. Ja. Vad fan som är kaos. Sweden. Be life. Och det är så jävla cool. Kolla. We found the luxury realm. Hey. Kolla inte bara typ den här sidan för det är så freak. Den här bilen då. Här har vi äkta luxury realm, fan, tror min bror. Ska vi gå eller? Ja. Vi har bilder på bilen, vi kan kolla. Det är en mobil. Jonas hade på mig att ha donationer. Jonas är trash. Fan, vilken bra bild. Can't see shit on this me. Wait. Jävla. Ska vi se att gå? Åh, shit. Fångar den fan vad king. Vi kommer nog bli utkastade och går in där bara så du vet. Men vi drar. Nice. De kommer inte ta ut det där.
mycket. Men den natt. Loggar du fortfarande? Ja. Nej, så vi hittade H&M. Sen frågar jag för att jag kan få sen nationaldagsrea. Vi går in på H&M och sjunger national. Ja. Jag tror, vad säger ni? Ja. Ja, du höga nord. Det tystar. Jag skönar. Jag hälsar dig vänaste land upp på jord. Du sol, den himmel, dina ängder gröna. Du tronar på mig. Är det till rad med det? Är det? Jag tror det. Nej, det är på andra. Jag kan bara första delen. Alltså Jonas är såhär, kan du bara första delen, wow. Vänta, jag tar fram lyrics. Eller kanske är två, men sen är det du tror det på minnen. För fortsatt har du ärat din namn flög över jorden. Jag vet att du är och förblir vad du en gång var. Jag vill leva, jag vill dö. Sverige! Nice. Va? Fast, varför H&M? Det finns typ, två vingar med affärer till. Vad sa du? Det finns två vingar med affärer till. Varför går vi hit igen? Jag tänkte gå till H&M bara, men jag kan göra det sist faktiskt. Så ja. Det kommer inte in med något annat. Ja. Det finns en sällsynare Piken Kloppenburg som ligger precis alltså på andra sidan gatan för den här. Som är som H&M fast i Tyskland. Ja. Lite variation. Okej, bra. Den Klein T-skjortan där borta. Ja. Jeansen är för två. Kan du se mig hur mycket den kostar? $50 för en t-shirt. Skulle du säga att det är rimligt pris att ta $50 för en t-shirt? Det är lite ignorant hyndaskit. Du? Ja. Jag har köpt här Sionda. Det är den. Vad gick de andra? Vi går till Lidl och köper vatten, strårum. Ja, jag tror inte att de, inte för jag tror att jag har den på Lidl. Jag tror att alltså, jag tippar på den bättre tjejs för en sån här kiosk, alltså tabakladen, mer. Frågan är bara vart de har en sån. Jag vill dra till ett café. Jag vill ha tjock. Tjockare. Ger du tjock? Det var du köpt. Kan du guida oss igenom vad du har köpt? Jag har köpt inte ett paraply det ut. Jag köpte ett par byxor. Och en jacka. Nice. Min Audi Focus paddade inte med den här. Nice. Så vi drar. Trap in a storm question mark. Antonio vill dö. Vad tycker du Jonas? Är vi fast i en storm? Nej. Sluta ljuga jävla. Okej, men du får ner en sån där grej för väggen så att, ja. Det är kvittbete. Kvittbete, ja. Vloggar du? Nej. Jag vill bara filma kyrkan här. Sluta! Låt honom! Alltså man menar inte att man ger fler möjligheter till att dricka energidryck. Okej. Energidryck han dricker. Vad tycker ni om björnen? Adidas byxor. Jag tycker det är en bra björn. Ja. Hej då. Som baserad på den här. Okej. Kan man förklara? Okej. Kan man förklara? Den här. Alltså den överteckningen. Ja, men den är bra. Ja. Två för 10.
Nice. Ja. Ludde kommer komma tillbaka hit senare ikväll. Varför ska du köpa på sig? Helvete, helvete. Har du någonting att säga för dig själv? Apex Holmes. Ja. Har du... Vi, det, kolla ovanför den som heter Oldboy. Så vet du vad Jonas tänker köpa. Efter... Wait, vad har vi? Vi ska hitta A. A, Ludde. Det är samma till kommerskrift som tror vi alltså. Ja. Och sen, vänta, kolla till, precis bakom dig, Jonas. Det högst upp. Okej, och typ alla där egentligen. Men det finns typ fyra olika. Lukas, vi går igen dit när du råkar det här stället. Alltså... Bara att det här stället finns en roast nog, okej? Okay? En roast mot dig! Favorite! Den här. Okej. Okay. Ja, nu, bara för dess vloggar jag. Yes. Dutch and weaving, baby. Yes, vi är tillbaka ute, bara nerför Lyxgatan. Antonija vill ta igenom bingen nu, man. Det var en kille som sa, hallå, för jag fel ställe. Och så drog han. väldigt intressant historia. Jag tror nu vi får spice upp den lite för nästa storytime med vi Antonio. Vi får benet med kulan såhär innan han får komma till fram till mig och såhär ge mig sig the final blow för jag spelade död. Samtidigt okay, okay. Blykulan. Okej. Vad? Vad? Jag brukar tro det, men jag hade ju planerat för det så jag bajsade ju innan jag åkte därifrån. Så det var liksom att slappa det. Kodam at night, fast det är inte ens Kodam, det är Königsallé, men okej, bra, nice. En vlogg till på hotellet, men det är på min kamera. Jonas, kika, tack. Har du något att säga eller? Nej, bra. Bäste. Jävligt dålig vlogg. Hey, fuck you.